men det spelar ingen roll. Det finns de som gör nya. Vi låter starten gå. Nu har vi 517 i praktik. Där har vi Stefan Olsson och där har vi en lösning där och vi kör med fram och nu kommer de med att vi har en framställning och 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 vi har en framställning.